Sitt inte så här. Sitt så här istället. Det är viktigare än du kanske anar att placera datorns kamera i din ögonhöjd. Ett enkelt trick för att göra det här är att ställa datorn på en trave med böcker. Varför är det här viktigt då? Jo, därför att om du har datorn underifrån så ger det en obehaglig psykologisk effekt, nämligen den här. Att om vi ser dig underifrån så känns det som att du ser ner på oss. Och det är inte en signal som du vill sända ut.